Na zdrowie. Patrik Wernström. Yep. Du har en säkerhetsklassad militärutbildning, SSG, särskilda skyddsgruppen. Vad handlar det om? Kidnappningen av Eva Tangis dotter. Okej. Okay. Det var elitsoldater som utförde den. De hade tillgång till en falskskyltad bil. Jag tror att det var du som fixade skyltarna till dem. Var du med under kidnappningen? Kan vi legitimera dig? Berätta vad du vet. Vad händer annars? Vad är oddsen? På vad? På att du kommer undan. Vad snackar du om? Fråga Mr. Green. Flytta på dig. Fult garage, tycker jag. Putsbög. Jag dricker inte i tjänsten. Snälla du, jag har sett dig dricka långt innan arbetsdagen är slut. Din arbetsdag, inte min. Jag slutar tidigt ibland. Ja. Vi har nu kommit till den första åtgärden. Alltså? Mm. Första åtgärden är ett samtal. Och det är det samtal som vi för nu. Du och jag. Thomas. Get alive. Jag är så trött på dig. Och jag är så trött på hur du manipulerar människor. Anna hade en lysande framtid hos mig. Och nu, vad gör hon nu? Jo, nu springer hon ären åt någon patetisk jävla filtrat. Han kan ju ha lånat ut bilen. Sånt förekommer. Vilken jävla pambiff. Han är en bra advokat. Han är ett rövhål. Här sliter vi som djur för att sätta dit ett jävla svin och så sitter den där slipsfittan och insinuerar att vi skulle hitta på hela skiten. Jag behåller den. Alltså, lön ska de ha, jobb ska de ha, men sen skiter de på. Jag hatar världsrekord. Vad heter du? Ja, vad ska vi du skita i? Du ska bara hålla käften och stå här och vänta på din tur. Du kan få en tandläkarökning på 8000 om du inte håller käften. Jag ska med det där tåget. Legitimation. Kan du, vad är det frågan nu om? Nu. Du, nu gick tåget. Nu kan du gå. Ha en trevlig dag. Nu är du död, gubbjävel! Håll käften på dig! Jag blir gammal, gumman. Du, alltså om du släpper ut så mycket som en stavelse till om den här mordutredningen så ska jag... Ska du vadå? Tvångsmatar dig med nitroglycerinkabbar. Du, vi vet vad du har för skit i den där jävla plastburken. Plocka fram den. Enligt tryckfrihetsförordningen. Men snälla lilla människa, det är mitt i natten och vi har ganska bråttom. Ska vi ta den civiliserade vägen? Hej, Gunvald. Vad säger tryckfrihetsförordningen om det här då? Släpp hans här. Lägg dig för fan inte i mitt. Ja, men du går för långt. Jag har knappt börjat. Aj! Hur blir det? Vi kan ta med oss din server och gå igenom den själva, det vet du. Det tar bara lite längre tid. Det går enklare om du hjälper oss nu. Vi behöver bara en adress, sen går vi. Okej? Okay? Ja. Duktig flicka. Hej! Jag väntar på dig. Kom. Kom. Ah, lång. Du ska med till station. Piss off!
Håll käften! Gloria, skräv för dig, snutbög! Har du något emot bögar? Stick! Jag trodde du gillar bögar. Stick! Du vet inte det? Nej, Gloria, skräv för dig! Det borde du vara, sörre. Om du var smart, det är du inte. Du är bara en liten korkad pundare. Du, testa mig då! Ska jag sparka till eller? Bergsgatan. Bergsgatan? Ja, hittar du inte. Tack ska du ha. Klöber här. Du, jag ställer in. Jag skiter i det här. Jag har stått i jävla timme vid den här stolpen och så kommer en typ in och ska ha en körning till Bergsgatan. Fattar du? Ja? Det är gångavstånd därifrån. Ja, du, jag skiter i det här nu. Pitten i pottan, klart slut. Du, jag ställer in. Ja, bara kör mig till Bergsgatan. Det tog mig en timme att komma längst fram i kön och du ska till Bergsgatan. Jag ska till tre sopsäckar med styckade kroppsdelar. Gärningsmannen är på fri fot och kraniet är fortfarande försvunnet. Du kanske har i handskfacket, annars kan du hålla käften och dra på. Jag har lagt ner den. Regionåklagaren. Och det accepterar du? Självklart. Jävla knähund. Var finns Arne Enberg? Vem är det? Vem är det? Det är han som skrotade din Mercedes i samband med din hustrus död. Vet du var han finns? Nu börjar jag bli förbannat trött på dig, din jävla likpackare. Antingen snackar du nu eller så kör jag upp ett altarljus i arsle på dig. Påstår att han... Allt som sägs om Gavling är sant, plus en jävla massa annat som ingen ens vågar andas om. Häromåret lät han en torped knacka sönder en kronofogde som hade snott honom på lite dolda tillgångar. Spräckte skallen med en kastyxa, så var den saken klar. Så gör han ingenting utan att kolla att planeterna står rätt. Mördar bara om Mars står i konjunktion med Jupiter. Jävla UFO. Landstinget vill ju inte anklagas för att dumpa miljöfarligt avfall i utlandet. Nej, verkligen inte. Vad hade Hakdal själv för kontakt med den här fabriken i Krakow? Vet jag inte. Fråga honom. Det är inte så lätt, ser du. Skallen saknas. Jag blev också retad i skolan. Inte fan går jag runt och slaktar kärringar i medelåldern. För vad då? För vad då? Vad blev du retad för? Jag hade så stor kuk. Jag förstår överhuvudtaget inte vad konstaplarna har här att göra. Vad är det där inne? Det gamla stallkontoret. Ja, öppna det! Vad är det för tonen tror ni att du det är? Du får 2 sekunder på dig, sen kör vi in ditt hästarsle med käften före. Öppna nu! Duscha färdigt nu. Vad i helvete? Stäng av duschen. Händerna bak. Ja. Så, Beck har börjat skicka torpeder. Jag tror Gapa. Att... Vet Beck om att... Gapa! Hör du? Gapa! Så behåller du den där i käften nu. Okej? Okay. Jag tror att vi är idioter. Amatörer. Eller hur? Det är möjligt. Vi är nog rätt primitiva av oss. En del. Till skillnad från dig. Jag har alltid beundrat din... vad ska vi säga? Variationsförmåga. The art of liquidation. Alltid ett nytt scenario. Fascinerande. Själv är jag nog rätt enkelspårig. Man har sin pistol, sina kulor. Försöka komma så nära sitt mål som möjligt. Sikta där man vet att det ska göra verkan. Trycka av. Hoppas att det inte stänker ner kostymen och allt det där. Jag undrar om Beck visste att jag var här. Vet han inte. Det är ingen som vet att jag är här. Det här kommer att betraktas som en likvidering i den undre världen. Tänker nämligen skjuta dig.
Vad är det? Du ser rädd ut. Är du rädd för mig? Va? Du kanske inte vill se mig i ögonen när jag... Håll tvålen i käften. Vår rättsmedicinare Oljelund brukar föredra skott i hjärtat. Det blir så mycket extra jobb när man skjuter i hjärnan. Mm. Eller fan, jag vet inte. Var det tvärtom? Ja, skitsamma. Du, har du kollat planeterna i natt? Mars på tvärs med Jupiter. Va? Kan inte vara så bra, va? Aj, aj, aj. Hej då. Oj! Oh! Oj, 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 det klickar. Sånt händer. Får vi mata fram en kula. Så. Du, kanske ska sätta på duschen här. Då hörs vi mindre. Så. Är du beredd? Mr. Moneyman! Skål. Vad gjorde du igår kväll? Det ska du skita i. Jag ställde en ganska enkel fråga. Om du vill vara oförskämd så kan jag ställa samma fråga om och om igen hela natten på ett helt annat ställe. Vad gjorde du igår kväll? Jag var i Göteborg. Vad gjorde du i Göteborg? Jag talade på ett möte, ganska välbesökt möte för fosterlandsvänner. Vi pratade bland annat om såna svin som du. Och vet du, på tåget tillbaka i morse så hörde vi att två av er hade eliminerats. Vet du vad vi gjorde då? Vi hörde. För att två poliser hade skjutits. Hörru snuten, jag hade gärna gjort det själv. Vad? Gör aldrig om det där. Jag reagerade ju bara på att du gav dig på. Du! Becka har plockat in dig i gruppen. Han har säkert sina motiv. Vad du kan och inte kan, det har jag ingen jävla aning om. Jag bryr mig inte. Så länge du inte stör mig, det gjorde du nu. Gör aldrig om det! Lägg av! Vem fan tror du att du är? Du går omkring och tror att du kan slå ihjäl folk. Håll käften på det. Det är nämligen så här, vilket du antagligen aldrig fick lära dig på dina jävla profileringskurser. När en polis mördar så gäller inga regler längre. Då kan du stoppa upp ditt jävla reglement i stolgången och så kan du skita ut igen när vi har en jävel. Så enkelt är det. Du kan lyfta hem. Klä av dig! Övervåld. Vet du vad det är? När man använder mer våld än vad nöden kräver. Tydligen en yrkessjukdom. Vad håller kallingarna på? Det är inte pistolen du ser där, det är kuken. Nu är det dags för klarspråk, din jävla bönrullare! Nu ska du ta med fan! Gunvald! Snart sätter jag på den där bandspelaren och då blir allt jävligt formellt och korrekt. Är det någonting du vill säga innan dess? Du är en död man. Hade den varit på nu så hade du redan suttit för hot mot tjänsteman. Är det någonting annat du vill klara dig undan? Är du gift? Nej, men jag knullar skiten ur din fru 2 dagar i veckan medan du sysslar med momsredovisning i Skärholmen. Visste du om det? Hon är oren. Nu jävlar ska du se, sir. B6. Boom. Vadå boom? Det är ju för fan boom hela jävla tiden. Har du inte ritat in några jävla båtar? Va? Tror du jag fuskar? Det gör alla. Fan, är det inte jävligt dålig luft här inne alltså? Är ventilationen av? Är den trasig? Inte vad jag vet. De får fan fixa det. Vet du hur många basiller det är i stillastående rumsluft? Va?
Nej. Vet du? Vem fan är det som städar på det här jävla stället alltså? Så då ska vi börja. Rune Fjällgård. Fint namn. Du vet att vi vet vad du har för bakgrund, va? Brukar du få utlösning när du våldtar? Förhörspersonen svarar inte. Jag omformulerar frågan. Fick du utlösning när du våldtog Eva Lindskog? Nej, men nej. Minns du inte namnet på dem du våldtar? Har du mobiltelefon? Nej. Men du vet hur man använder den, va? Tror du är idiot? Du är både idiot och jävligt ful. Jag förstår att du måste våldta för att få knulla. Kom du ut bakvägen, eller? Du, ni ska ge fan i och ge på mig. Ni bara sveper in en massa för att ni inte vet vad fan ni håller på med. Och trakasserar vem fan som helst. Lägg av. Det är du som är den där Gunvald Larsson. Det sa jag när jag satte på bandspelaren, men ditt närminne sitter väl i förhuden. Vet du om Kent Svanborg är? Nej. Synd. Har du alibi för torsdagen den 27 i förra veckan? Jag har inte gjort något. Det har ju ingen när de sitter här. Du vet, då har ju varenda jävel bara hjälpt gamla blinda kärringar över Skanstullsbron och gipsat överkörda katter och fan och hans moster. Då har ingen gjort någonting. Han försökte rymma, jag sprang efter. Jaha, jag förstår. Så det, vi har missförstått det här. Han var helt vild. Han slog. Dumma jävel! Tror du att vi fattar vad du håller på med? Va? Hör du, har det bott folk här? I husvagnarna? Och... Nej. Varför ljuger du? Jag har inte gjort något. Vem har sagt det? Varför är ni här? Därför att det förmodligen har begåtts ett mord i det här området. Så nu frågar jag dig en gång till. Har det bott folk här den senaste veckan? Nej, men jag har ju sagt det. Jävligt trötta på ditt jävla skitsnack! Nu är det dags att börja prata, sörre. Släck cigaretten! Tack. Prata. Who the fuck do you work for? Who do you work for? I work for you. Yes. Yes, okay. Why do you bring me 1,500 crowns? 1,500 crowns? Hey, come on, you don't know what you're talking about. Shut up. Shut up, yourself. You don't treat me like that. I treat you. Shut up. You don't treat me like that. Shut up. Ska du sola eller knulla? Janos. Ja. Arja. Hon är bra. Jag provcyklade henne igår. 1,500 spänn för en halvtimme och då får du en hel del jävla grejer som inte står i Bibeln. Afraid of the dark? Are you? Gunvald Larsson, polisen. Tyvärr, jag har inte tid. Beklaga. Så tar det tid. Du, har husrannsakan? Jag har kort stubin. Det här kan du bli anmält för, det vet du. Av dig? Ja. Klä på dig. Varför det? Därför att du ska med till station för ett kort förhör. Du, det ska jag inte alls. Det vet du mycket väl. Så här kan du... Du ska med till station, säger jag. Med eller utan din löjliga jävla sidenimitation. Har du förstått vad jag säger? Lugna ner. Du får 3 minuter. Ja, okej. Snabbare på. Ja. Är du klar? Är du klar?
Varför ska ni alltid krångla så jävligt? Va? Du känner till Jan Wedén, va? Ja, du menar politiken? Mm. Han är ju kund hos dig. Ja, ja, i restaurangen. Du sitter nu för fan inte och snackar en massa jävla skit. Du vet att vi vet vad du sysslar med, att Wedén brukar vara här och spela på dina jävla svartrullar. Spela nu för fan inte, idiot. Tycker du att jag behöver en advokat? Räcker inte med snillet bakom disken där? Men du vet vem Viggo Andersson är? Nej. Han sitter just nu på Hall. För ett rån ni gjorde tillsammans på Nytorget. Han gjorde. Bra att du talar så nära mikrofonen. Du var inte med? Nej. Varför gjorde du inbrott hemma hos Ulrika Lindén? Vem? Ulrika Lindén, kvinnan som du skallade ner hemma i hennes lägenhet. Varför gjorde du det? Snackar du alltid så mycket skit? Hur försörjer sig en liten skit som du? Han frilansar. Som vadå? Fotomodell för Dressman. Gör du? Men vad bra, så lägligt. För jag har ett litet plagg här som jag skulle vilja att du prova. Det här är något som killen hade på sig när han skallade Ulrika Lindén i hennes hem. Res på det. Kom nu, lilla fotomodellen. Var inte blyg. Eller, vi ska prova den här tillsammans nu. Ska vi se här. Kom. Så, ska vi se om den passar den här. Så. Det är ju fan inga hål i den här. Förlåt, men du gick rakt in i betongväggen. Hur fan gick det? Ta av dig den här för fan. Där kan du ju inte ha på dig. Det är livsfarligt det där. Herregud, vilken smäll. Här, torka, du blöder. Fan. Fy fan, vilken smäll. Det där är hårda väggar det där. Otäckt som fan. Ulrika Lindén har identifierat dig. Hon drog av dig i luvan. Vi vet att det var du som var där. Letade du efter rånbyte från Nytorgsrånet, eller? Va? Nej, men jag hör inte vad du säger. Vi får... Ja! Va? Får säga här. Ja. Tack. Var du dessförinnan hemma hos Hansson för att leta efter samma sak? Ta lite papper till. Va? Ja, vi får... Ja! Så... Jag hörde inte vad du sa där. Säg igen. Ja. Tack. Hur visste du att rånbytet var hemma hos Hansson? Jag ringde Viggo. Ja. Han hade deponerat grejerna hos Hansson. Deponerat? Nämen. Hansson skulle få en rejäl del av kakan när Viggo kom ut och krängde skiten. Ja, så gentilt. Mördade du Hansson? Vem? Hansson och Lindén. Följde du med dem från restaurang Mantra hem till Hanssons lägenhet där du mördade honom? Nej. Vad fan, jag mördade inte Hansson. Du får tro vad fan du vill. Det var inte jag. Han har tagit på sig inbrotten hos Lindén och Hansson. Vad fan, alltså den där jäveln, han skallade mig. Jag fick någon jävla luva på mig. Det var fan... Han gick rakt in i betongvägen. Helt patetiskt. Vad ska du? Jag försöker få tag i någon fastighetsskötare som kan låsa upp. Ja. Ja. Konstkukar. Stanna! Kuki, skjut inte! Jag ger mig, skjut inte. Du vet att jag är alldeles för jävla gammal för att springa efter idioter som dig. Fattar du? Vad gör du? Vi ska snacka lite. Släpp kan. Jag heter Gunvar Larsson som är polis. Jag har lånat ett litet rum här borta så du ska gå med och snacka. Du kan inte prova. Du passar bordet, va? Hej, kom. Fortsätt. Vänta. Lägg av, snut, jävel! Fan, jag kan mina rättigheter, okej? Okay? Var du i hans träningslokal i onsdags kväll? Nej. Hennes tränare såg det där. Ljug inte för mig en gång till, för då blir jag jävligt irriterad och det vill du inte. Det kan jag lova dig. Vad gjorde du där?
Ingenting, jag gled bara runt. Gled bara runt? Såg du Gian och Moa Marklund där? Nej. Det gjorde du inte? Nej. Har du varit ihop med Moa? Ja. Lade du ut sexbilder på henne på skolans datorer? Ja. Kallade henne fitta. Skrev hora på hennes skåp. Påstod att hon var lesbisk. Gjorde du det? Gick du till träningslokalen för att söka upp henne där? Nej. Men du var där. Vad fan, du har ju redan svarat på. Stå kvar här. Känner du igen den här kvinnan? Nej. Känner du igen den här kvinnan? Nej. Titta på henne! Titta! Nej! Det borde du göra. Jaha. Vadå då? Jag har träffat henne förut. Framifrån med två skott rakt i bröstkorgen. Kommer du inte ihåg vilka du dödade? Va? Va? Kommer du inte ihåg vilka du dödade? Vad fan har du på med? Jag ska nu! Nej! Titta! Matte Larsson. Jag skojar. Jag söker en Matte Larsson, jag frågar igen. Har ni sett någon Matte Larsson? Någon som vet? Kan du hjälpa mig? Med vad? Med vad? Är du dum i huvudet eller? Du knuffar inte på mig. Gör inte det. Muggen är där ute till höger. Är Matte Larsson på muggen? Nej, men din flickvän ser lite skitnöd ut. Med eller utan? Med eller utan kondom? Du väljer. Kör med nävarna. Vi behöver inga vapen. Kom. Larsson hör av sig så hälsar att Gunvald söker han. Fan, snutjävel, ge hit mobilen. Hej då. Snuten är på hornet. Kom inte hit. Törst du inte visa dig din tatuerade stjärtbög? Se upp för baseballträ i stolgången. Snuten. Ja, det var det MC-spåret, va? Borde vi inte kalla på förstärkningen? Va?